Nej, jag gör ingenting. Absolut inget då. Hur fan? Oh, jävlar, vilken landning jag gjorde. Vad i helvete? Ölgan var ju inte ett otrevligt vapen. Nej, det är så jävla bra. Oj. Nu kommer de. Nu kommer de efter mig! Ah! Oho! Vilken airstrike! Ja, du fick något på en där. Jag fick två! Gör du det? Ja, jämt här. Det ligger tre stycken dotter. Hörde enemy soldier nearby? Han, hur länge ska jag hosta utav den där? Men jag vill knocka den här pingen. Han knockade en framför dig där, hade. Ja, jag tänkte att jag skulle pinga. Han dog. Ja. Så bra ibland. Ibland så. Jävlar vad bra jag är ibland. Jag fick lovat den ändå. På någon vänster. Ja, jag ser i. Nej men, jag missar honom igen. Måste träffa han där. Måste vara en trappa ner. Ja, det är de. Gegen eins feierst, bitte! Så här med damage har jag nog faktiskt aldrig haft det. Jag kommer inte på tillbaks. Fan. Får du späcka mig där nu och se om jag får rekord eller inte?
fyra för alla då. Bra avslut. Jo då. Det börjar bra. Men de är ute och glider. Vi kör och blå här blir det.